Nu ska vi titta på syrabasrubbningar. Och processer i hela systemet, syra in, syra ut, buffring, som verkar för att öka mängden vätejoner. Det är en acidos. Och den här processen, om den inte blir kompenserad, kan få utslag på pH i blodet. Och om det sjunker, då talar vi om en acidemi. På samma sätt kan en alkalos vara en process i kroppen som eventuellt får utslag i form av alkalemi. Vi börjar med att titta på acidoser. Och stiger koncentrationen vätejoner så är det antingen för att det skapas för mycket eller för att man utsöndrar för lite. Stiger lönekontosaldot så är det för att du tjänar mer eller för att du spenderar mindre. En alkalos är ungefär tvärtom. Vi delar upp acidoserna baserat på vilken av våra två grupper av syror som orsakar den. Och vi börjar med att titta på de metabola acidoserna. Och definitionen av det är en abnorm process som ökar mängden syra i blodet. Detta får som konsekvens på grund av jämviktsförhållandet som vi tittar på här, att bikarbonat faller. Så det kan vi skriva in. Och det kan falla ganska drastiskt. Vi börjar med att titta på orsaker till metabola acidos som handlar om att vi tillför för mycket syra till kroppen. Och exempel på det är diabetisk ketoacidos, där kroppen på grund av insulinbrist producerar ketoner och de är sura. Vi ökar mängden syror som dissocierar, mängden vätejoner stiger. Andra sätt som kroppen kan tillföra det är genom mjölksyra när man tränar hårt eller har anaerob respiration eller om man är septisk. Och då kan man få en laktacidos. De här syrorna som vi kan tillföra för mycket av till kroppen, de behöver inte vara kroppsegna utan de kan komma utifrån. Till exempel vid ASA-förgiftning, där kroppen får för mycket acetylsalicylsyra. Även om man dricker metanol får det också den effekten, för den metaboliseras till myrsyra. Vi har tillfört för mycket syra in. Problemet kan också ligga på andra sidan av balansen. Vi kan bli av med för lite syra. Det som är orsaken till att man ser acidos vid njursvikt. Njuren har ett viktigt jobb att göra och om den inte klarar av det så kommer vi inte att bli av med de här metabola syrorna. pH kommer att funka. För den tredje orsaken till att man kan få en metabola acidos så får vi titta lite närmare på Henderson-ekvationen. Om vi blir av med bikarbonat så kommer den här jämvikten att förskjutas från buffersystemen och koldioxid. Och enligt masseffekten kommer det leda till att det kommer att bildas mer vätejoner och kroppen kommer att bli sur. Vi kan alltså befinna oss i ett läge där förlust utav bikarbonat orsakar en metabol acidos. Den förlusten kan vara till exempel om man har väldigt kraftig diarré. Då blir man av med, man blir av med bas. Det kan också vara i njuren om man har en renal tubulär acidos som leder till att njuren inte klarar av ett annat viktigt uppdrag, nämligen att reabsorbera bikarbonat. Och om det fallerar så faller mängden bikarbonat, vilket i sin tur leder till att vätejoner stiger. Nu ska vi titta på acidoser som orsakas av den andra syran, nämligen koldioxid. Och då talar vi om en respiratorisk acidos. Det viktigaste skälet till att det inträffar är att man inte blir av med syran.
Det finns jättemånga skäl till att det här inte kan fungera och vi ska gå igenom dem i mer detalj sen. Men hos den friska människan så är det principiellt viktigaste och i det här fallet illustrativa att ventilationen sjunker. Det finns dock tillfällen när kroppen producerar för mycket koldioxid. Men det rör sig om ganska ovanliga metabola sjukdomar, så att jag går inte in på dem. Utan vi tittar på den tredje principiella orsaken till respiratorisk acidos. Nämligen att FiCO2 stiger, och det är analogt med FiO2. Om ni tänker er besättningen på en ubåt när frisk luftsystemen lägger av, då kommer koncentrationen koldioxid att öka successivt, så att vi har inte den gradienten, så vi kan inte vädra ut koldioxid. Och man kan hamna i ett läge där koldioxid är så högt så att det reverseras och går åt andra hållet, så man blir ännu surare. Det kan också vara vad man ser vid brand. Om vi då ska titta på respiratorisk alkalos, så orsakas det framförallt av att ventilationen ökar. Exempel på det är om man hyperventilerar, om man är nervös, eller hos sövda patienter, då är det en mekanism som vi använder. Vi hyperventilerar patienten för att få ner koldioxid, och det går väldigt fort. Den sista kategorin vi ska titta på är metabol alkalos, där vi minskar mängden syra i blodet, vilket förskjuter jämvikten och leder till att bikarbonat ökar. Orsaker till det kan vara att vi blir av med för mycket syra. Och det är till exempel vad som kan hända om man kräks väldigt mycket, för att man blir av med saltsyra ur kroppen. Det är också ett tillstånd som kan uppstå i njurarna om man är dehydrerad och samtidigt står på stora doser diuretika. En annan mekanism för metabolalkalos kan också vara att bikarbonatmetabolismen och reabsorptionen påverkas. Och det finns ett par sådana tillstånd. Sammanfattningsvis kan vi mäta koldioxid, pH och bikarbonat. Men det vi egentligen vill veta om är: vad är den bakomliggande patologiska processen?